Hej allihopa och hjärtligt välkomna tillbaka till Tony Spelar. Den här veckan har det varit min födelsedag. Och eftersom att jag spelade in det här i förväg så ska det vara min födelsedag. Nu på torsdag. Och därför tänkte jag att vi skulle fira genom att köra ett spel som är ett av de tidigaste spelen jag någonsin körde. Det tidigaste spelet jag körde är antagligen... Vad har jag den nu då? Är antagligen antingen Cosmos, mattegeniet från Millimetrus, eller Disneys magiska målarlåda 2, men det har jag inte fysiskt just nu. Och spelet vi ska spela är Krakels ABC, den galna dammsugaren. Eller ja, just den här heter ju då, om man tittar, Mera Krakel. Men detta är samma spel som den galna dammsugaren. Den har jag här, det är då hemglass. Och då kan man undra varför jag har bägge de här två. Och det är för att den här tror jag är en senare utgåva. Och den är den som släpptes av Hemglass. Och på den, det är musik i det här spelet. Och varken musiken eller instruktionerna från Krakel, Opsis och Kusimitamin fungerade i det här. Så att jag försökte spela in en video med det här exet för ett par veckor sedan, där jag istället, eller eftersom att musiken inte fungerade, så spelade jag spelen och sen så spelade jag upp musiken separat från Windows Media Player, där jag har alla låtarna från det här spelet lagrade. Men det blev lite för hafsigt och pösigt och förvirrande. Man fattade ingenting, va? Och så därför avbröt jag inspelningen och släppte aldrig videon. Men så köpte jag den här versionen av spelet, Mera Krakel, som jag tror är den ursprungliga versionen. Och den funkade alldeles utmärkt. Förutom att typ hjälpbilderna på ett par av spelen blev lite förvrängda. Men det fungerade ändå alldeles utmärkt. Så nu tycker jag att vi hoppar in i Krakels värld. Ska vi se. Då går vi in. Mera Krakel. Bra början. Jäkligt bra början. Sänka lite. Hej, jag heter Krakel. Vad heter du? Skriv ditt namn här och följ med på äventyr. Har du varit med förr så rullar du fram ditt namn. Kom igen nu, kom! Om ni undrar, det här är en sparfil. Skulle man kunna säga, det här är en... Kom nu! Jag körde igenom hela spelet för ett tag sedan. Och anledningen till att jag gjorde det är att vissa spel är ganska kluriga. Så om jag typ får rage quit. Kom igen, skriv rage quit, då! Som jag gjorde... Kom igen nu! Så om det blir rage quit som du blev... äventyr. Men håll käften, Krakel. Om det blir kom rage nu. Quit, precis som förra veckan, så går jag in på den. Kom så kan jag visa nu. Hur det ser ut om jag har klarat allt. Och eftersom att den här är anpassad för äldre datorer så går det kortare tid mellan Krakels pratan. Och det blir lite mer irriterande. Vad men väntar du på? Vad ska vi kalla oss? Vi kallar oss... Pistol, Janne. Det blir utmärkt. Ja! Nu kör vi! Det är då märkvärdigt. Man kan inte ens vara borta en vecka förrän hela landet är upp och ner. Vi har varit på semester i Opsis Kalopsis luftballong. Och när vi kommer hem, vad får vi höra? Ingenting får vi höra. När jag var liten hade det lite svårt att höra om man ingenting sa göra eller höra. Men jag tror boken att boken om Mörmans land är också tom. Där finns inte ett enda dugg. Alltihop är glossande. Den hade jobbat så hårt på glossarna i knallmunda att den fått elallergi och tvingats att kapa sladden. Doktor Penicillin ordinerade vila. Och som dammsugaren låg där och vilade sig. Fick det lite tråkigt. Ja, jag har spelat det här ganska många gånger så jag vet exakt vad du säger. Den enda bok den hittade var sin egen bruksanvisning. Och där stod det att dammsugaren inte kunde fungera utan ström. Ja, men det ser ju kan ju. Dammsugaren blev arg och ledsen på de dumma bokstäverna och såg i sig dem. Det kändes bra. Väldigt bra faktiskt. Det kändes så bra att den bara fortsatte. Runt i allemansland på den.
och till slut hade den fått i sig alla bokstäver. Och inte bara bokstäverna, utan och där språket. Borde dammsugaren ha blivit kortsluten. Vi fick jaga runt efter den för att få stopp på den. Och det var inte lätt. Till slut kom Opsis på att vi skulle göra en lasso av bindesträng. Dammsugare, så varför inte? Och fånga dammsugaren. När vi hade bundit fast dammsugaren talade vi den sträng till rätta. Och den ångrade sig. Så låter det också för mig när han grälla på mig. Men skadan i allemansland var redan skedd. Tänk bara på alla kissnödiga herrar och damer. De får fortsätta vara kissnödiga eftersom de inte vet vilken toalett de ska gå in på. Så nu måste vi arbeta på att få tillbaka språket. Brukar inte de flesta toaletterna ha bilder? Följ med oss runt i allemansland. Och dessutom, varför måste de veta vad det är för kön? Gå bara in. Desto mer liv från boken om allemansland. Toaletterna har inget kön egentligen, så det är bara att helt enkelt bilda två köer. En med kvinnor, en med män, och så går man bara in i varsin toalett. Eller så tittar man vilken som är mest skitigast. Ja, det är ju killarnas. Och så... Ja, det var en ganska lame. Men här har vi då, vad blir det? 2, 4, 6, 8, 10 små spel. Och med olika svårighetsgrader. Och då är bara frågan, hur ska vi börja? Ska vi börja härifrån? Ska vi börja gå som menyn? Eller som jag gjorde när jag var liten? Jag gick så, sen tog jag dem. Sen tror jag tog dem. Och sen så tog jag Näppelunda här sist. Eller ska jag bara ta en random? Jag gör så här, jag blundar och sen så drar jag muspekaren. Skedde det musikades? Det blev telefon. Den var närmast telefonen. Så vi sticker dit. Hoppas nu att musiken faktiskt funkar. Och att det inte var en egen funktionelse. För då måste jag avbryta videon. Men om ni ser den så vet ni redan svaret på det. Ja, hallå? Sten. Va? Nets. Låter som riktigt hacker. Här i Solunda ställer dammsugaren till det när folk ska tala i telefon. Den virvlar runt bokstäverna i ledningen. Så det blir helt obegripligt. Ja, för man brukar ju läsa. Hjälp dem att förstå det som man pratar genom att lägga bokstäverna rätt. Att prata i telefon är väl som att läsa en fucking bok. Sen har han ju i och för sig sugit i sig alla bokstäverna. Men du, det är en intressant sak. Här finns det då en gubbe. Och när man klarar nivåerna så dyker det upp fler gubbar här. Och om man trycker på dem nu i första nivån. Så låter det som att de fucking bundit fast röstskådespelarna i en källare och bara satt munkavle på dem. Det låter nästan som att hon bad om hjälp där, va? Hoppas att inte levande böcker spärrade in dem i någon källare. Okej. Som ni ser, de här bilderna har blivit lite förvrängda. På första nivån får man se bilder, på andra nivån försvinner bilderna och på tredje nivån så hör man inte ens vad han säger. Utan man ska... En sten ska vi... Här ska man då dra bokstäverna. Nu förstår jag. Sten. Det finns ett liknande spel i ett av Cosmos-spelen. Ja, jag har kört den. Jag har bara kört det ena. Hur sa? Adn. Jag vill göra så här. Eller. Varför låter hon så fucking... Varför gör hon till sig när hon säger eller? Eller. Jag vet inte. Vet inte fan. Och det låter inte heller som samma. Jaha. And. Ja, hallå? Tron. Va? Nrot. Jag är ju då, vad ska man säga, inofficiell röst. Jag är ju inofficiell, eller ja, jag är ju, inte för att jag har några papper på det, men jag är ju då röstnörd och kan väldigt mycket om röstskådespelare och dubbningar. Och jag skulle vilja säga att rösterna i det här spelet, alltså, det är inga direkta världskändisar. De tre som gör Krakel, Opsis och Kristin Vitamin i det här spelet är David Wick, Robin och Ekenstam och Isabel Redin Hübner. Och alla, eller ja, hon heter nog numera Isabel Redin Häggstrand eller sånt här. Men alla de tre var med i typ svenska serier. Opsis var med i typ... Men han var nog med i typ Min vän Shaken i Styrby eller någonting sånt där. Och han gjorde, David Wick har också dubbat en hel del. Men han dubbade ganska mycket. Eller han dubbade en del när han var liten. Eller.
Jaha, om någon av röstskådespelarna som var med i det här spelet snubblar över det här, kan ni skriva i kommentarerna vad ni håller på med nu? Va? Den, slub? Den kvinnliga som gör den här kvinnliga dykaren ska vara Lolita Rai Lindholm. Som är typ författare eller manusförskrivare eller något sånt där. Och han ska vara Jan Sjöberg. Jag har inte lyckats luska ut så mycket om honom för det är ett så pass vanligt namn. Jag menar Lolita Rai Lindholm versus Jan Sjöberg. Det är ganska uppenbart vilken som är lättast att hitta information om. Jaha, blus. Men förutom de tre så är det inte speciellt stora röster i det här spelet. Alltså det är inte... Pesha? Kob? Han som gör Figge Ferrum i Mullespelen, Pelle Lind, är ju med och gör några roller. Och Gustav Forsberg som gör han, ni vet, i Byggbilar som bara... Men det är ju träd mitt i vägen, jag kommer ju inte fram. Han är också med i det här spelet. Jasså, bok. Passande, ja, han ringer ju. Ring. Sköldpadda. Rrrrg. Jaha, ring. Och jag gillar att ledningen här är precis ovanför vattenytan. Ja, om det blir mer vind så kommer den här fucking och... Vadå? Nark? Kortslutas. Om det bara blir lite högre vågor. För ni ser, det är som att de här vågorna slickar den här ledningen. Knark. Nej, jag ska... Jaha. Ja, och där klarar vi mål. Dykardräkter, sjöbotten, luftbrunnar, undervattensbåtar. Det här är boken om allemansland. Mm-hmm. Ju mer du hjälper folket där, desto mer ord kommer tillbaka. Jag har inte spett in så länge, va? Du bläddrar med de små pilarna i kanten. Nej, bara härifrån typ 12 minuter. Härifrån kan du ta med dig text eller bild till din egen bok. Markera ett eller flera ord och klicka på pilen som pekar in i bild- och ordbehållaren. Då ser du vad du får med dig. Ja, precis. Vi listar ut det. Sen byter du till din egen bok. Pistolhjärna, ja. Det är mitt användarnamn på Dubbelsens sida. Ja. Så. Okej, vi fortsätter. Nivå 2. Bara. Ja, hallå. Ägg. Va? Gag. Gag, bara. Varför gör jag så skuskig? Jaha, ägg. Jag har ätit ägg. Ja, hallå? Tiger. Va? Och, retig. Fast, en sak man inte tänker på när man spelar det här som barn är att det är så ologiskt. Varför skulle man ringa någon och bara tiger och så lägger man på? Jag menar... Föreställ att er mamma ringer till er. Eller pappa, eller... Föreställ er att någon ringer till er och bara säger tiger och sen lägger på. Hade ni fattat då? Hade det låtit som en normal telefonkonversation? Jaha, tiger. Men det tror jag inte. Men det är ju ett spel, man ska inte överlanda sig eller det. Men det är min favoritaktivitet att överanalysera er. Pusha, lerack. Tänker jag kolla om det går. Nu förstår jag. Krakel.
Det gick faktiskt. Man behövde inte sätta det stora kåret först. Det trodde faktiskt inte jag. Ja, hallå? Jag blev nästan lite chockad. Vadå? Kab? Röv. Vadå? Det var ju han som började. Han sa ju bak. Och baken är ju röven. Jasså. Nu förstår jag. Bak. Ja, hallå? Dag. Han jobbar på mitt jobb. Han är min... vad ska man säga? Han är... handläggare, överordnad, jag vet inte fan. Förresten, lägg märke till att nu när jag klarade första banan så är det bara ord. Vått, dyka direkt, sjöbotten, luftbrunnar, undervattensbåtar. Det var samma som gjorde upp sig, hör ni? Det här är boken om allemansland. Ju mer du hjälper folket där... Men som ni såg så är det bara ord. När jag klarar andra nivån så blir det... Ja, hallå? Meningar och sen så är hela boken fågel. Och som ni ser, om man går ur spelet... så sparas ens progress. Och det är väldigt, väldigt trevligt. Nu förstår jag. Du menar få. Buske. Buske. U. Eller. De. U. Eller. U. Jaha. Kan jag inte mitt könsvård för buske. Vadå? R. A eller A. Jassa, du menar affär. Och där klarade vi ändå. Han bytte sina bilar mot undervattensbåtar och bodde kvar som vanligt. Vad? Man fick skaffa dykardräkter förstås. Sådana där som man kan gå på sjöbotten med. Som ni hör så får man inte nu ens höra vad han... Va? Mutta. musk. U eller ut. A eller a. Någon i kommentarerna har säkert redan listat ut, eller någon tittare har säkert redan listat ut vad det här ordet är. Och så sitter jag här som en idiot och inte har någon aning. Ma. Musma. Nej. U eller u. Mus. Nu vet jag. Nej förresten. Ingen aning faktiskt. Skit i den. Nej, nu ger jag upp. Vi tar en ny. Ja, hallå? L. A. Eller. A. A. Eller. A. G. O. Eller. O. L. Jasså, gorilla. Först tror jag att det kunde vara roliga, men sen knäckte jag gorilla va, som en boss. Så jag ja, hallå? Första. Husha? Rottos? S. O. Eller. Ot. R. O. Eller. Ot. T. R. O. Eller. Os. R. Den har jag fått förut, jag tror. O. Eller. Ot. O. Eller. Ot. O. Eller. O eller o r. O eller o eller ot. S.
Å eller att. Å eller å. O eller oss. Å eller ost. R. Å eller oss. Å eller att. S. Nu vet jag. R. Jaha, stortå. Tog en liten tag där för att fixa den. Ja, hallå? Va? Gnolpnata? L. G. Jag låter så glad när hon sa det. T. L. Hatar hon också. L. O. Eller. O. G. A eller a. L. O eller ot. G. O eller o. A eller a. O eller o. A eller a. G. T. G. L. O eller o. G. L. A eller a. L. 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 Vänta, det kan väl inte vara pantalong? Ja, pantalong. Jo, det var pantalong. Ja, hallå? Hur sa grojtdamen? D. D. G. O. Eller. O. J. G. A. Eller. A. J. D. Kan du ha något med jord? O. Eller. O. G. T. G. G. E eller ett. Jasså, jordmagnet. Ja, hallå? Aha. Va? Från Goman? G. R. Vänta, göra... Grammofon tror jag det är. Eller gram. O. Så. Eller är det 2M? Nu begriper jag. Ja, det är 2M i grammofon. Grammofon. Har den där uppe faktiskt. Men den syns nog inte i kameran. Ja, hallå? Vadå? Rallybukett? Om ni tittar... Ser ni den? Som står... Vänta. Där. Där. Det är min grammofon. Eller ja, det är en LP-skiva. LP-spelare. Då fortsätter vi. I. Eller. B. I. Jag tycker nästan det är färdigt upp, men nej. I. Eller. I. L. L. R. E eller e r k k killerabut a eller a u eller u t vänta i eller i l l e eller e r b b t b b k b k t t b k
A eller akt. A eller A eller A eller A eller L. T. T. U. Eller uppe. I. Eller i. K. I. Eller i. T. T. Skit i den. G. I. Eller I. G. T. S. T. I. Eller I. S. A eller A. A eller A. S. T. S. I eller I. G. T. I eller I. G. G. S. T. I. Eller. Vad kan det här vara då? I. Eller. I. T. S. A. Eller. A. G. G. A eller A. G. S. A eller A. E eller E. D. E eller E. P. R. D. Jaha. Ibland hoppar jag för att det tar för lång tid. Vadå? Och... Klant. Klantarsläpp. Klantflera. L. L. E. Eller. E. K. K. T. E. Eller. E. A. Eller. A. K. T. A. Eller. A. E. Eller. E. K. R. R. K. R. A. Eller. A. A. Eller. A. T. E. Eller. E. T. A. Eller. A. A. Eller. A. L. Nej. Okej, jag håller med att jag har varit dålig, men ni kan ju ta lite svårare. L. E. Eller. E. Och där har vi slutfört. Nu har du ställt det mesta till rätta i den första här stan. Och invånarna är jättenöjda. Här kan du fortsätta att hjälpa till när du vill. Men nu kanske du behövs bättre än någon annanstans.
Ticketack, ticketack, här kommer Peter Falsternack. Ticketack, ticketack, den som är på tåklack i sin gula frack. Ticktack, druddeli, druddeli, här kommer Selma Selleri. Druddeli, druddeli. Det här är, det är tre sånger per ställe. Det här är andra sången. Badu, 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 di, du. Sängs av Petronella ifrån Plaskeby. Och den tredje är... Det här är den tredje. Hoppa! Hoppa hoppa lång och två och två. Har man inga ögon lever på. Hoppa hoppa lång. Alltså jag har inte... Jag har inte riktigt lyckats lista ut vem det är som sjunger i spelet. Eller ja, namnen står ju i slutet. Men jag skulle väldigt gärna vilja ha reda på vem som sjunger vad. Så om du var med i det här spelet och sjöng någon av de här låtarna, skriv gärna i kommentarerna vilken låt du sjöng. Och helst då ditt namn. För det vore väldigt kul att veta. Man har ju lyssnat på de här sångerna i 20 år nu. Men fortfarande vet man inte exakt vem som sjunger vad. Så om du var med i det här spelet och sjöng, skriv i kommentarerna. Nu ska vi köra den som jag hade jobbigast med när jag var liten. I min dröm saknas ett... Och det är ganska svårt i den här versionen, men ändå ganska lätt i den här. I skogen ska vi gå. Och här ska man då skjuta så att det matchar med när... på ett strå. Man ska skjuta. In i skogen ska vi gå. Fan. Trä upp smultron på ett strå. In i skogen ska vi gå. Lira, lira, lura. Segla till Angostura. Lira, lira, lura. Segla till Angostura. Lira, lira, lura. Segla till Angostura. När gubben i månen går ut för att gå, tar han sina molnskor och molnvantar på. När gubben i månen går ut för att gå, tar han sina molnskor. Är det Christer Fuglesang som har kommunal, eller? När gubben i månen går ut för att gå, tar han sina molnskor och molnvantar men på. För när gubben i månen går ut för att gå, tar han sina molnskor och molnvantar på. När gubben i månen går ut för att gå. De låter väldigt roliga när de inte har, när man inte har gjort något. När gubben i månen går ut för att gå, tar han sina molnskor. Och så är det som att spelet fucking hånar en. Och det här är det värsta. När gubben i månen går att de som har faktiskt att tagit försvinner igen. Tar han sina molnskor och molnvantar på. När gubben i månen går ut för att gå, tar han sina molnskor och molnvantar på. När gubben i månen går ut för att gå, tar han sina moln... Sipa, lipa, lakrispipa, segla jorden runt i snipa. Okej, den tog jag. Prima läder, prima sko. Den är gjord i Örebro. Du och jag, vi båda segla i en låda. Det är ju lite lätt. Oj, vårsplay. Det är ju lite lättare än när jag var liten. Egentligen ska det vara, om man går ut här, egentligen ska det vara två killar. En kill, han som står lutad ska ha en tjejröst. Sömnlöshet. Sju sovatorget sover. Ingalunda. Men nu har de båda två samma. Men om man kör en nivå till, vilket jag tänker göra. Även om det smärtar mig. I min dröm saknas ett... Oj, oj, oj! Men hon käftar i kusinvitamin. Hoppa, hoppa, långbock. Hela vägen ut. Ja, vad fan? Hoppa, hoppa, långbock. Hem till slut. Hoppa.
Hoppa, hoppa, långbock. Hela vägen ut. Jag tyckte ut. Precis när de kom. Hoppa, hoppa, långbock. Hem till slut. Hoppa, hoppa, långbock. Hela vägen ut. Hoppa, hoppa, långbock. Hem till slut. Hoppa, hoppa, långbock. Hela... Ja, inte riktigt. Hoppa, hoppa, långbock. Hela vägen ut. Hoppa, hoppa, långbock. Hem till slut. Hoppa, hoppa, långbock. Hela vägen ut. Hoppa, hoppa, långbock. Hem till slut. Hoppa, hoppa, ja, ni fattar långbock. Vad man gör i det här spelet. Nej, videon är inte slut. Jag ska bara byta. Jag ska bara byta till min sparfil där jag hade gjort allt. Så ska ni få se. För jag tänker ändå vad fan är. För jag tänker ändå visa musiken. Hej, jag heter Kratos. Vad heter du? Skriv ditt namn här och följ med på äventyr. Ja! I annorlunda. Men för fan. Säg inte när du har blivit korrupt. Hej, jag heter Kratos. Vad heter du? Skriv ditt namn här och följ med på äventyr. Ja! I sovstaden in... Okej, nu funkar det. Och det här låtarna kör ju då de här tre sumtyterna. Den här... När kvällen den kommer och solen gått ner. Jag vill veta... Mest gärna vill jag veta vem det är som sjunger den. Jag vill veta vem som sjunger den här. När kvällen den kommer. För jag tror att det är samma person som sjunger den här. I Indialand bak Himalayas rand. Där händer det konstiga saker ibland. Och det, hon som då sjunger den. Som ni hörde. Det som stör mig är, jag har spelat det här i 20 år, hört de här låtarna i 20 år. Men på de här 20 åren kan jag fortfarande inte avgöra om det är en vuxen kvinna eller en pojke som sjunger här. Och det har stört mig va? För när jag var liten tyckte jag att det lät som en tjej. Och då utgick jag från att det ska vara hon som sjunger den här. Men nu kan det lika gärna vara någon av de här. För jag kan inte höra om det är en kille eller tjej. För jag misstänker som sagt att det är samma som sjunger. Så sjunger den här önskevisan. Och jag vet inte. Här låter det mer som en kille än pojke. Solen gått ner. Jag sitter i fönstret och där norna ser. Så du, om du som sjöng de två slåkar snubbla över det här klippet på YouTube. Snälla, skriv i kommentarerna för jag vill veta vem det är, om det är, eller det kanske är Nicky Benen, vad fan vet jag. Men jag vill bara helt enkelt veta vem det är som sjunger någon, för det har jag undrat nu i 20 långa, i nästan 21 år. Så om du skriver i kommentarerna så löser sig ett 21 år gammalt mysterium. Vill du verkligen sluta nu? Det är för övrigt det bästa jag vet, när de som har skapat spelet skriver i kommentarerna bara... Svara på någon fråga man ställer sig i videon eller liksom bara säga något rent i allmänt. Jag är en sån nörd va, jag gillar att veta hur det gick till bakom. Hej, jag heter Kratos. Det här är inte värre att känna sig spel, men jag har spelat det i 20 år. Så det är ju därför jag är nyfiken på sådana saker. Men nu går vi tillbaka till vår sparfil som jag kommer skita i dem.
Ni hörde ju lite grann av sångerna. Nu kom jag på att jag fucking inte spelade de andra två sångerna. Men den ena är Snälla söta sockerbeta, kom och hjälp mig leta gröna ögon, mor och sår. Och den andra är ärtor och bönor, tre vita hönor värpte tre ägg vid en lagårdsvägg. Ett blev en höna, ett blev en tur, ett åt opsis kalopsis upp. Det är de som sjunger. Jag kommer inte köra färdigt än för den är så jävla irriterande. Vad ska vi ta nu? Nu hamnar musen nära de andra sömngångarna. Där man ska skriva rätt meningar. En av dem vill drömma påståenden och den andra vill drömma. Den här stackaren i sovstaden Ingalunda kan inte somna. Eftersom dammsugarna sugit i sig orden i deras drömmar. Han som har ett frågetecken på sängen vill drömma frågor. Och han som har en punkt på sängen vill drömma påståenden. Frågor och påståenden ser ju inte riktigt likadana ut, eller hur? Nej. Hjälp dem att somna, en i taget, genom att dra orden till drömbubblan och lägga dem i rätt ordning. Hjälp mig att drömma ett påstående! Du, att vara vaken. Hjälp mig att drömma ett... Boobies. Men en sak tycker jag är konstigt. Han låter så ynklig. Låter som en hund. Men en sak är intressant. Om man tittar nu här. Han står där liksom. Om man tittar här nu. Det står ingen här. Men om man varit inne i spelet och sen går ut så står den här helt plötsligt. Hur kommer det sig att de inte står, alla ettorna här, inte alla som är ensamma inte står här? Varför måste man gå in på ett av spelen för att figurerna ska dyka upp? Jag menar, jag vet inte fan. Har ni någonsin varit med om att ni vet exakt vad ni ska säga, eller ni tänker ut exakt vad ni ska säga och prata om, men när ni väl ska säga det så kan ni inte liksom formulera hur vad ni vill få sagt. Hjälp mig att drömma. När ni inser att ni inte kan formulera vad ni vill ha sagt så försvinner det ni vill säga. Ni kan inte riktigt komma på vad ni vill säga eller få er själva att förstå vad ni vill säga. Metar. Inte. Ja just det, och han vill ha påståenden. Cecilia. Metar. Min syster heter Cecilia. Jag tror inte hon Cecilia, är metar. Jag tror hon just nu sitter och gör något på sin dator. Cecilia. Metar. Djupa frågor. Metar Cecilia. Ja, metar Cecilia Fors, som inte heter Cecilia Fors. Hjälp. Men jag kommer att fortsätta säga Cecilia Fors, för hennes efternamn, efternamn är för jobbigt att lära sig uttala. Herr kors och tvärs. Herr kors och tvärs. Sjunger. Och den här rösten är inte speciellt konsekvent, för ibland så uttalar hon det som sjunger. Alltså att hon uttalar ljud som vissa uttalar med sj, så att det blir sjunger eller sjuk. Och vissa ord uttalar hon det som jag uttalar det, alltså typ så att det hade blivit sjuk eller sjunger. Det är konstigt. Herr kors och tvärs. Han vill ha påståenden. Sjunger. Herr, kan du hjälpa? Det är inte så svårt. Man ska bara komma ihåg att det ska vara stor bokstav i början. Herr kors och tvärs. Sjung. Hjälp. Metar. Nej, tack. Zacharias. Zacharias. Metar. Zacka, kan du hjälpa? Någon kanske frågar varför jag gör så här. Zacharias. Zacharias. Metar. För jag tycker att det låter roligt. Metar. Om ni tycker att det är irriterande så har jag all förståelse för det. Men det kommer jag antagligen göra fler gånger ändå. Zacharias. Sorry. Ledsen. Förlåt. Men jag tänker inte längre än det som räcker. Jag kommer antagligen glömma bort. Hjälp mig att drömma ett påstående. Fröken så, hit och dit. Skulle ni säga att ni drömmer i påståenden surar eller frågor mest? Fröken, kan du hjälpa? Kan du hjälpa mig att drömma en fråga? Surar. Fröken hit och dit. Jag drömmer varken eller. Jag drömmer att antingen är jag på lägret, eller så är jag tillbaka i skolan, eller så är jag på ett second hand och köper grejer. Det är typ de tre. Förr i tiden brukade jag ha en återkommande mardröm om att jag gick in i en hiss. För vi bor i ett höghus. Och vår hiss har 5 våningar. Eller ja, sen har det också bottenvåningen och
källaren. Men i den återkommande mardrömmen så gick jag in i vår hiss. Men så helt plötsligt så kunde den gå högre än vad den skulle kunna. Den gick över... Den högsta man kunde nå upp till i 5. Men vår hiss gick upp... Men hissen i drömmen gick upp till 6 eller 7. Och sen fastnade den. Och så sitter jag fast där. Men den drömmen är drömt så mycket att om jag drömmer den nu för tiden. Det händer någon ensam gång ibland. Så bara tänker jag att jaha, då var det en dröm igen. Surad, fru... Det var obehagligt i början, men nu kan har jag liksom... Kan du hjälpa mig att drömma? Ibland känns det bara som att jag svamlar. Gråter. Zacharias. Hjälp mig att drömma! Zacharias. Gråter. Zacharias. Kruk. Kruk. Kukne. Sömniga Sune. Trött. 17. Krut. Prut. Sömniga Sune. Oj fan, det var Bert, förlåt. Sömniga Sune. Ja, nu funkar skämtet lite bra. Och det hade funkat ännu bättre om jag inte hade råkat ta en Bert-bok. Istället för Sune. I alla fall, tillbaks till... Hjälp mig att drömma! Prut. Mormor klänger. Nej, min mormor klänger mormor. Inte. Mormor. Mormor klänger i gropen. I gropen. Mormor. Klänger. Nej. Mormor i gropen. Nej, min mormor sitter på hemmet. Klänger mormor i gropen. Kan du hjälpa mig att drömma? Vad du säger? Ja, precis. Musen. Musen. Är det Itchy eller? Referens till Simpsons-filmen. Joggar. Musen. På månen. Och ju längre in i nivån man kommer, desto mer utflippat blir det. Hjälp mig att drömma ett påstående! Musen. Joggar. På månen. Musen. Joggar. Får jag hoppas att han har syrgastuber, annars är kvävsam. Kan du hjälpa mig att drömma en fråga? 17. Trött. Förut. Undrar om jag var den enda som tryckte på de här gubbarna när jag var liten. Gåsen. Ja. Nej, just det, förlåt. Ibland glömmer jag om det är fråga. Ibland när man har blivit distraherad så glömmer jag vem som... Sågar. Gåsen. I gropen. Sågar. Gåsen. Vadå sågar? Han borde väl gräva i gropen, inte såga. Gåsen. Sågar. I... Kan du ge... Äter. Mormor. Bakom dörren. Det kan jag inte svara på. Äter. Mor. Hjälp mig att... Det låter mormor. Mer... Jag vet att det låter konstigt, men det är ju faktiskt mer rimligt än att hon skulle... Äter. Göra vad hon gjorde bakom dörren. När vi hade, ja, det var någon annan med mormor i det här spelet nyss. Mormor. Det är mer logiskt att hon skulle äta bakom dörren än att hon skulle klänga i gropen. Klänga i gropen var det. Katten, katten. Försök igen. Joggar. Katten. På hyllan. Det måste vara en jävligt liten katt. Katten. På hyllan. Eller det beror på hur stor hyllan är också i och för sig. Joggar. På hyllan. Katten. 17 personer skjuter salut. Det är samma som i kraken. Sömniga Sune. Trött. 17 personer skjuter med krut. 17 personer skjuter salut. Förut. Hon vill också veta vem det är. För jag har lyckats identifiera majoriteten utav alla kvinnliga röster. Eller alla rösterna, förutom två kvinnliga. Och den jag inte, första jag inte har identifierat är... Sömniga Sune. Är hon? Trött. 17 personer skjuter med krut. 17 personer skjuter salut. Förut. Hon har jag inte lyckats identifiera. Och jag har heller inte lyckats identifiera. I början var det vått. Och jävlar. I början var det vått och besvärligt i Sålunda. Men så vande man sig.
Man fick skaffa dykardräkter förstås. Jag tror att hon också är med i första kraken. Sådana där som man kan gå på sjöbotten med. Man gjorde luftbrunnar där man kunde gå och hämta luft till att andas med. Det borde vara antingen samma olja eller Kristina Thornberg. Men vem någon av dem kan vara, som inte en aning om. Och googlar man på Salma Oja så hittar man bara när hon var med i något program och kunde typ allt om något band. Ja. Så om någon vet vem hon är. I början var det vått och besvärligt i Sålunda. Om någon vet vem hon är. Eller vem det här är. Sömniga Sune. Trött. 17 personer skjuter med krut. Om någon vet vem någon av dem får är, skriv i kommentarerna. Kan du hjälpa mig att drömma en fråga? Ska vi försöka? Exa... Nej. Till. Svävar. Och just det, det utökas också. I första så är det bara häxan svävar. Eller bara två ord. Sen är det tre ord. Då lägger man också till var personen gör det. Och i den här sista nivån så lägger de också till hur personen gör det. Svävar. Jag höll på att säga att det är orimligt, men att en häxa skulle sväva är ändå ganska logiskt, då får jag säga. Att, ett mig att drömma ett påstående. Häxan svävar länge i bilen. Häxan svävar länge i bilen. Oh, fuck, redan en timme. Hjälp mig. Nästan. Försök igen. Munken flåsar snabbt under duken. Munken kan. Undrar varför munken flåsar snabbt under duken. Måste bli han lite kanske. Nej, jag vet inte. Munken måste bli någon. Flåsar. Kan du. Jag vill säga bara jag som har fördomar. Hur kan man. Jo, nu kanske någon säger än att man inte kan vråla tyst. Men det kan man göra. Så här vrålar man tyst. Försök igen! Så här, håll käften kusinvitamin för helvete. Så här vrålar man tyst. Vad fan gör du? Vad är det här? Så vrålar man tyst. Eller så gör man det i huvudet. Något av dem är det. Nej, just det är en fråga. Vi hoppar över deras bajs. Så får vi. Konduktor. Ja, vad fan är det nu? Jag klickar inte på koken. Kan du hjälpa? 17 personer. 17 personer skjuter med krut. 17 personer. 17 personer skjuter med krut. 17 personer. 17. 17 personer. 17 personer skjuter med krut. Hon går då i sömnen. Munken. Pröva en gång till. Låter som att det är översvämning. Väldigt vad det här är inte riktigt. Men håll käften. Sim. Munk. Smyger. Gör ett försök. Men pröva en gång. Smy. Kan du. Jag fattar inte, den är ju hela vägen upp. Varför går det inte in i boken, varför måste man göra en till. Vad fan. Ibland när man kommer till direkt till A till den. Så suger den in direkt om man vinner. Men här, alltså, jag hatar det. Julbocken då eller. Han som är julens hjältar som spelar i julas. Bock. Hjälp. Nej, nu får du fucking ge er era kukskallar. Häcka. Så ja. Nu har du ställt det mesta till rätta i den här stan.
Ah, den här gillar jag. Vore kul att få veta vem som sjunger den här också. Och anledningen till att han är det är för att han tog vaccin mot svininfluensan och fick narkolepsi. Nej, jag bara skojar. Han har insom... Han har... Han kanske har narkolepsi. Hund och katt och råta. Och den här också, ja. Fuller i bock och han kämsa flock. Den gick då in på en gammal rock. Fuller i bock och han kämsa flock. Vänder in och ut på en sockastrull. Ibland undrar man faktiskt vad var det för crack som Lennart Hellsing rökte när han skrev sina grejer. Ja, vi kan väl göra en stekpanna som att han redan står där ute och bajsar. Låter nästan lite som Andreas Nilsson, men det är inte han. Snygg mustasch. Jag tror att det här var mitt favoritspel när jag var liten. Tar sig för magen. Och här ska man då sätta en eller ett, en fågel, ett fågel. Och i de andra nivåerna ska man sen också hålla reda på hur, eller så blir det istället många gardin, eller ja, så blir det istället plural r eller orr eller arr. En fågel. Höna. Jag gillar ljudet. Höna. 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 En höna. Hus. Lite. Ja, skitsamma. Ett hus. Ett höghus var vad man hade bestämt. Rödisa. Rödisa. En rödisa. Melon. Det där är faktiskt Vendela Duclos. Jag vet inte hur man uttalar hennes efternamn. Men hon röstskådespelar en del. Jag tror inte hon, jag är osäker på om hon gör det fortfarande, men på 90-talet var hon mycket aktuell. Gjorde Daphne i Scooby-Doo och de 13 gastarna, mamman och Maggan i Dennis och jag tror, jag är inte helt säker, men jag tror att det skulle kunna vara hon som gör Patamon i Digimon första säsongen, men jag är absolut inte säker. En melon. Är det verkligen en melon? Det ser ut som en askhög. Ben. Ett. Det är det som ett dubstep. Flera. Det här spelet gjordes ju typ 98 och då gubbar. Jag vet inte, är det tänkt att de han har ju en pojkröst och hon, han har en gubbar båtarna gubbar har ju då en kvinnoröst eller ja gubbar bomullstussar pengar. Man tänker i alla fall på en kvinna när man hör den rösten. Gubbar bomullstussar. Om det är tänkt, om det var avsiktligt att de fick de rösterna för att det här ändå är annorlunda eller om det bara var en slump. Gubbar. Det ser nästan ut som att han bryter nacken. Båtarna.
arr. Tre grisar. Fem fisk. Fem arr. Fisk. Fem fisk. Det låter inte som att han sjunger. Fem fisk. Fem fisk. Fem fisk. Fem fisk. Arr. Fem fiskar. Två trampolin. R. Två trampoliner. Det här är den lättaste spelet, tycker jag. R. Många ballonger. Flera björn. Arr. Flera björnar. Två mandolin. Det är ett instrument, vad är det, en frukt? R. Två mandoliner. Två svamp. Arr. Som gör dig hög. Två svampar. Många flöjt. R. Många flöjter. Många medalj. R. Många medaljer. Det vann Pernilla Wiberg. Där betar bilarna på ängen. Gubbar. Bomullstussar. Där betar bilarna på ängen. Ängen. Där båtar. Seglar. Kurvor. Där kallas. Mera staty. Där betar bilarna på ängen. Men annars är det mest bara som det brukar vara. Statyer. Mera statyer. Många kråk. Jag tror först det stod kåk. Många kråkor. Jag har också märkt till att nu är det här, i de senare nivåerna så hör man inte, så kommer det inget ljud när man trycker på alternativen. Fyra citroner. Många. Många gäster. Två knän. Sju täcke. Sju tecken. Två limpor. Tre kyss. Tre kyssar. Två valpar. Nu har du ställt det mesta till rätta i den här stan. Det spelet färdigt. Och invånarna. Det här kommer att bli en halvlång video också. Här kan du fortsätta att hjälpa till när du vill. Men nu kanske det behövs bättre någon annanstans. Det finns en asgrym bit i den här låten, så här tänker jag lyssna länge på. Och dansa på trädgårdsmarker. Då skulle vi klä ut oss, men visste ej till vad. Men visste ej till vad. Men vad klädde ni ut det till då? Och en var klädd som strömming, med fenor och med skärt. Men när han kom till trädgården, en katt åt upp en svart. En katt åt upp en svart. Jag fattar inte att de menar att katt åt upp hans tvärt. Jag tror det var att han åt upp den som inte är tvärt. Jag tror han hette Klas. Åh jävlar vad det skorrar. Nu kommer den bästa biten, lyssna nu. Och någon vet om det här är. Det är som jävla. Men han som var dig. Gubbe. Om någon vet vem det är så vill jag veta det, för han är fan grym. Nästa. Dunkely. Doja. Dunkely. Dung. Dunkely Dunkely Doja. Heter en happy boy. Dunkely Dunk. Heter en munk som bor i en pepparkakskorg. Det var så roligt, jag måste skratta. Det kom en trekantig gubbe in. Eller vet du vad? Jag sa i början av den här videon att det är den 9 september när jag släpper det här. Men jag kommer nog fan släppa det här på min födelsedag. Så släpper jag. Jag vet inte om jag gör så att jag också släpper en video på fredag. Eller om jag bara kör på en torsdag. Men det här ska fan komma på min födelsedag, för så bra i det här spelet. Väckarklocka. Käften. Vilket ska vi ta nu? Vilket ska vi ta? Den tar vi sist, för den är längst och trökigast. Men vi kan väl köra. Den kör vi. Och jag håller med Psykakuten, det där ser fan ut som en twitterfågel. Nippolunda style. Squee.
Zacharias bor här i Näppelunda. Han älskar att fundera på ord och göra långa ordflätor. Men det kan han inte göra nu, eftersom dammsugaren har ätit upp alla orden. Nu kommer dammsugaren att lämna tillbaka orden. Men du måste hjälpa Zacharias och lägga dem i rätt ordning, så det blir en ordfläta. Alltså jag älskar de här ljuden. Burk, plåt, plåt, mat. Burk, tant, mat, tant. Jag hade problem med den sista nivån här när jag var liten. Andra och sista nivån hade jag problem med när jag var liten. Men jag klarade ju för några, när jag körde det här första gången för några veckor sedan, så jag borde ju klara den här gången också. Hus, hus, tak, hus, tak, löv. Hög, hög, hus, löv, löv, hög, hus. Precis. Radio. Radio. Radio, radio, radio. Bil, radio, väg, bil, kant, väg, kant. Precis så. Radio. Bra, Zacharias. Någon som har läst krocke, jag har bara läst typ en eller två krockeböcker. Är det någon grej med att han är väldigt lång? För han ser väldigt lång ut. Häst. Sko. Sko. Häst. Rid. Rid. Säger man verkligen ridhäst? Sko. Snöre. Jag vet inte tonhus, säker. Tonhus, krakel, spektakel. Men jag tror att det är hon. Kusin, vitamin, rullgardin, kvällen, månen. Men jag tror att det är samma som ni vet, läser upp alla orden. Och som var den kvinnliga dykaren i telefonspelet. Men jag är inte helt säker, vet ni det? Skriv i kommentarerna. Jäklar vad jag har sagt i den här. Lapp. Och nu får man inga bilder som, för att, som bekräftar att man har gjort rätt. Plåster. Plåsterlapp. Plåster. Lapptäcke. Täcke. Lapptäcke. Vatten. Vatten. Drag. Dragplåster. Drag. Vatten. Just det. Vattendrag. Dragplåster. Drag. Plåsterlapp. Hurra! Lapptäcke. Vatten. Vad har vi då? Fågel. Fågel. Oj. Fågel. Fågelbad. Bad. Vatten. Fågel. Vatten. Bad. Vattenglas. Vatten. Glas. Vatten. Ruta. Glas. Ruta. Nu har jag det! Fågel. Ja, jag hade rätt där, ja. Kvällen. Rullgardin. Smed. Må. Kvällen. Rullgardin. Dörr. Rullgardin. Smed. Lås. Okej, låsmed. Lås. Smed. Dörrlås. Dörr. Ska det vara där? Dörr. Lås. Bröd. Nej, smed. Bröd. Bod. Dörr. Bod. Bod. Bröd. Det var rätt till det. Bod. Lite långsökt, men okej. Biff. Ögon. Ögonbiff. Ögon. Biff. Biff. Bröd. Rost. Rost. Biff och rost ska vara ihop. Biff. Biff. Rost. Och rost ska också vara med. Ögon. Ko. Ko. Ögon. Ja, rostbiff. Ögon. Ögon. Ko. Nej, vänta. Ko. Bröd. Rost. Rostbiff. Ko. Ögon. Bröd. Ögon. Ko. Ögon. Okej. Okay. Den där var ganska konstig. Somliga hus i Näppelunda är långa och smala. Och somliga hus är höga som torn. Då kör vi sista banan här. I rullgardinen är ett litet... Skott. Barn. Kork. Pistol. Skott. Pistol. Pistol. Kork. Kork. Pistol. Pistol. Skott. Barn. Skott. Dag. Dag. Skott. Barn. Dag. Bok. Barn. Okej. Rätt på första. Maskin. Maskin.
Man kan inte trycka på maskin. Musik. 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 Dans. Dansmusik. Dans. Musik. Ring. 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 Dans. Troll. Troll. Ring. Park. Park. Nej, troll. Park. Musik. Musik. Dans. Park. Park. Musik. Maskin. Musik. Troll. Maskin. Troll. Musik. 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 Dans. Park. Musik. Troll. Troll. Ring. Hurra! Troll. Jaha. Boll. Bandu. Konstigt. Här bandu. Får man faktiskt fortfarande boll. Höra orden på sista banan. Det är inte vanligt i de här... Plan. I det här spelet. Match. Man är match. Spel. Boll. Spel. Plan. Spel. Halva. Plan. Match. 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 Bandu. Ah, så flott. Match. Match. Boll. Precis så. Bandu. Håll. Hus. Hushåll. Hus. Håll. Fast. Fast. Håll. Fast. Land. Land. Fast. Gång. Land. Gång. Och bana sist. Bana. Gång. Och jävlar, var redan färdigt där. Nu har du ställt det mesta till rätta i den här stan. Och invånarna är jättenöjda. Alltså, jag fattar att jag hade svårt med sömntyperspelet, men jag kan inte fatta att jag hade svårt med det här. Men nu kanske det behövs bättre någon annanstans. Eller okej, det var någon som jag nästan fastnade i, men inte riktigt. Där dansar herr Gurka, och det vals och mazurka. Alltså den här låten är så jävla makaber att jag måste spela den. Han har bakat en krokan. Och där bodde han med Bulletina Bergis. Och där bakaren och sov i en bakelsealkohol. Medan degarna, de jäste under tiden. Bakar Bengtsson glad och lugn, gick var morgon till sin ugn för att hälla den spån av finska pinnar. Mätte ut en mat och mängd till en lag och minnelängd som hade gått om 607 soldater. Bullertina hon stod i, hon var flitig som ett bi med att baka sina norska krabbelurer. Varje morgon klockan sex steg hon upp och bakar keps och finsa franska bröd och bakar Bengtsson. Bulletina fick i lön 48 var mot bröd och djurenhålet i en skräddarkaka. När om kvällen hon blir trött sover Bulletina sött i en sockerskål med skeden under örat. Bakar Bengtsson klättrar upp på sin högsta kokostopp och satt sen hon helt utav naturen. Solen sjöng så rund och röd som ett norrlands lingonbröd och på himlen hängde månen som en giffel. Vad fan? Klättra ner i giffel på det är sent och kallt och drar. Du kan bli förkyld i alla tio tårna. När han äntligen kom ner började han inte lik sig mer. Därefter sedan blev han bara värre. Och nu jävlar Bengtsson död. Han har bränt sig på ett bröd och här ligger han begraven i en limpa. Bullertina grät en tår och hon lade vid hans på en karsbadekrans med bästa bittermandlar. Bageriet lades ner, ingen bakar kakor mer. Bullertina hon har slutat sin hantering. Får det tisdags bort från stan med en tupp av marsipan i en hand av brysselkex och saffransbläda. I bagar Bengtssons bageri bodde sen en bofinkti och där sjunger han med denna sång om bagar Bengtsson.
men en självkallelse natt. Bakom bakens musik att Dr. Bokinken så sjung om Bakar Bengtsson. Alltså, den låten är så jävla makaber. Bakar Bengtsson fucking dör. Både Tina stänger bageriet och sen åt, för att inte, som inte vore nog med det, så kommer en fucking katt och äter upp den bofinken som sen sjunger sången om honom. Alltså, vad fan? Seriöst, är det en sång för barn? Alltså, kan någon svära på? I samma lunda marschering vaktparad längre. Eftersom dammsugan har glufsat i sig alla ord som hjälper vaktparaden att hålla takten. Lyssna på takten som trumslagaren slår och dra alla ord som har samma takt till notstället. Då kan vaktparaden marschera igen och allt blir som vanligt i samma lunda. Inte vara på någon form av crack. Men i alla fall, en sak jag tänkt på. Alla i samma lunda är ju inte likadana. De är inte likadana som han. Och tjejerna och killarna är inte likadana. Så oavsett hur mycket de vill så kan man inte... Det är inte alla lika. Men i alla fall, här ska man då hålla sig till takten. Bom, bom. Och så ska man då tänka buske, måne. Måne. Den heter When the Saints Go Marching In. Måndagstrummor, mässingspinglor, almanacka. Ja, och ju längre in i spelet man kommer så kommer det bli så att hon inte läser upp de här och då kanske får man tänka själv. Tårta, cirkel, näsa. Ja, jag borde hoppa över den för att spara tid, men den är så jävla grym. Gryta, stjärna, lärka. Den här hade jag också problem med mot de senare nivåerna när jag var lite, men nu kan jag dem. Zebra, bonde, skata. Rymden, boken, fågel. Ja just det, jag har inte kunnat. Jag gillar att det är någon form av dataljud i bakgrunden av ljudeffekten där, som om typ som att det är någon fucking glitch eller typ det låter ju typ som att filen är korrupt eller någonting. Men det ska vara så. Fråga mig inte varför. Måndags. Okej. Torsdagsgubbar, idrottsstjärnor. Torsdagsgubbar, är det ens ett ord? Måndagstrummor. Finns det ens ett ord som heter måndagstrummor? Eller är det bara random ord som de har bajsat ihop till det här spelet? Småstadstorg. Sammalund. Sammanlundaspelen är tråkigast på grund av att det är samma tre gubbar. Och det är ju logiskt, men ändå tråkigt. Trädgårdsmaskerad. Undervattensbåt. Julgranskaramell. Ficklampsbatteri. Man behöver bara ta orden som är samma rytm som de trummar. Julgranskaramell. Trädgårdsmaskerad. Ficklampsbatteri, trädgårdsmaskerad, undervattensbåt. Trädgårdsmaskerad, julgranskaramell, under... Ska vi kolla hur lång tid har vi spelat in nu då? En timme och 90 minuter, den här kommer nog också bli typ 2 timmar. Ficklampsbatteri, undervattensbåt. Nej, vad fan var vi? Undervattensbåt. Ficklampsbatteri. Pantalong. Vad är det med det här spelet? Pantalongen. Pomerans. Kapsyl. Apelsin. Tomat. Nej, tack, inte apelsin. Trumpet ska det vara. Trädgårdsmaskerad. Ficklampsbatteri. Julgranskaram. Min hjärna ville lura mig att det stod kokain där, men det gjorde inte.
banan, kikare, sålunda, räddissa. Bredvid den ligger samhällshallen, där borgmästaren Sam Samsurius bor. Sammalunda. Längs den går huvudgatan Medelvägen fram till Medeltorget. Ja, och nu läser de inte upp orden, så nu får vi tänka själv. Födelsedag, sjörövarö, blåbärskompott. Man får inte låta längden på orden lura en. Helikopter, kandelaber, eller klinat. Vänta. Just det, papagoja ska man också givetvis. Just det. Klenäter, sultaner, orkester. Brandkårsslang, strykjärnssladd, trädgårdshus. Blåbärskompott, smörgåspaket, sjörövarö. Födelsedag har jag om 4 dagar. Smörgåspaket, smäll karamell. Papegoja, kandelaber, helikopter. Och där har vi klarat första sammanhanget. Jag har ställt det mesta till rätta i den här stan. Och invånarna är jättenöjda. Här kan du fortsätta att hjälpa till när du vill. Men nu kanske det behövs bättre någon annanstans. Om jag blev kung i det livet i detta nu, jag skulle ha det lidl bekänter sju. En kokar gröt i det lidl, en bakar bröd. En mjölkar kor i det lidl, en bollmar ö. En bygger hus i det lidl, en river ner. En gör musik i det lidl till han klaver. En mjöl är grön i det lidl, havet är blått. Aja, danta mitt hål i det lidl, dansa mitt slott. Om jag blev tre små rättisor stod i ett land större och större, det blev efterhand. En blev stor som en hasselnöt, den la kungen själv i sin gröt. När jag var liten så fattade jag inte, eller så missförstod jag den frasen. Den en blev stor som en hasselnöt, den lilla kungen skällde sin gröt. Det texten menar är ju att kungen tog rädisan och la den i gröten. Men jag trodde att det var den la kungen själv i sin gröt. Jag trodde att rädisan tog kungen och bara tryckte ner honom i gröten. Det var den synen jag såg för mitt inre när jag var liten. Så det var en rolig missuppfattning. Men då menar jag att han lägger rädisan i snoppen. Nej, han lägger rädisan i gröten. Det börjar närma sig färdigt, så sakteliga. Jag tror vi tar den här, den är ganska långdragen. Ärtor och bönor, tre vita. Ärtor och bönor, tre vita. Här ska man då rimma. Man ska ärtor och bönor, ja, tre vita. Man ska ta det ordet av de här tre som man vita. Låter inte det som samma som gjorde den ensamma trumkillen? Ass, ass, ass,
Okej. Bollar. Hönor. Ärtor, bönor, tre vita bollar. Ja, det här funkar. Bönor. Verb. Jag märker till en sak. När det är en kvinna. Jag vet inte om det är så varje gång, men när det är en kvinna som läser texten. Värpte tre ägg vid en. Ärtor och så är det en man som är rimfågeln och tvärtom. Lagårdsvägg. Ägg. Upp. Tupp. Det är en sångtext. Hit. Vit. Hit. En morgon när vi vaknar är hela världen vit. Och... då går vi ut och rullar och... Jag kommer tyvärr på grund av tidsbrist hoppa över att de ska läsa upp snön. Det. Snön. Men... Bandyboll. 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 Troll. Lamm. Nej, inte lykta. Ljus. Ljus. Hus. Fot. Fot. Öra. Gör. Näsa. Kungens kuk. Läs. Ja, jag stal det från syskakuten. Mage. Hage. Hoppa hage mage. På kungens kuk. Hopp. Knäcka kungens nötter. Fötter. Nöt. Tofflor. Våff. Det här kommer. Ficka. Dricka. Ficka. Sitta och dricka i kungens fick. I kungens fitta. Lossa sand i kung. Be right back. Vad fan betyder lossa sand? Ja. Ta det lugnt. Nej, vad? Skitsamma. Om någon vet vad låtsas sand betyder. Sand. Skriv det i kommentarerna. Sand. Bak och fram. Bak och fram. Annorlunda. Rosamunda annorlunda. Steg. Får. Gå. Program. Lamm. Borgaren. Månen fan, jag är sosse. Lyser på stad och på äng. Det var ingen skämt, jag är sosse. Sen sover så sött i sin natt. Katt. Och där förlorar alla subscribers. Gör. Bör. Besvär. Här. Min. Rull. Nu. Sju. Salta. Anis. Va? Anis dondemina då? Eller ska man krydda med anis dondemina? Tulpa. Man tar honom bara och skakar ut hans mjäll på bullarna. Rita. Kanela. Och vem fan är Vendela? Degen. Stegen. Degen. Klättra på stegen. Dunka i degen. Återigen, varför får man knark vad Lennart Hellström på när han skrev det här? Och fönster istället för dörrar. Annorlunda. I skoaffären säljer man här. Husen har dörrar istället för fönster. Husen har dörrar istället för fönster. Och fönster istället för dörrar. Stereotyperna. Vad är det för jävla jobb? Fan. Men för fuck's sake. Ja.
Just det. Den här tyckte jag var lite tragisk. Långt från sitt land och sin fosterjord. Rödbetan blöder på människobord. Den tyckte jag var lite makaber när jag var liten. Opsi skalopsi sitter på en äng. Korkar. Uppe på spisen tror du om du kan. Dansa en tesin med en engelsman. Där under på hyllan tror du om du gitter. Faren söt mandel med en som i biter. Och upp och i ett fönster tror du om du törs. Skramla två kronor i en gammal börs. När jag var liten fanns inte två kronor längre. Och nu när jag är vuxen finns de igen. Så nu har det här blivit aktuell igen kan man säga. Ja. Hej kantareller, upp ner och hoppa. Ta ett glas saft och varsågod och dopp. Eller vänta lite, doppar man kantareller i saft? Seriöst, gör man det? Låter inte råta under frågan, nej. Nu har du ställt det mesta till rätta i den här stan. Och invånarna. Ja, tack så mycket Krakel, hej då. Och återigen, vet någon vem det här är? Hit me up. 112. Nej, men skriv i kommentaren om du vet vem det är som sjunger den här. I Indialand bak Himalayas strand, där händer det konstiga saker ibland. Och vem det är som sjunger den här? Är det en svinbra sångare? Ja, just det, de andra sångarna också. Bara på skog. Bara på skog. Bara på skog. Bara på skog. Bara på skor stiger solens ballong. Varenda dag upp mot sky. Och där är han igen, han från maskeradlåten. Han vill också veta vem det är. Fan vad jag vet det. Några blir stora och några blir små. Och några de spelar. Och just det. Bara på skor. Bara på skor. Bara på skor. Det är en rolig line här som jag vill spela upp också. Bara på skor. Bara på skor stiger solens ballong. Varenda steg dag upp mot sky. Rymden är så ung och morgonen lång. Vi görs på nedby. Några blir stora och några blir små. Och några de synker i tur. Några upp. Vad är det med hennes ögon? De far upp i min röv. Där uppe i gardinerna, där sitter apelsinerna. Gorillorna med brillorna. Ey, vad fan kallar du mig? Fattar ni? Jag har glasögon. Jag kommer nog inte göra alla på den här heller, för den är så jäkla långdragen. Fröken hit och dit. Hänger. Ja, hon har ju varit lite deprimerad nu på sistone. Oh yeah. Självmordsskämt. Det där låter jublet. Fröken hit och dit. Förlåt då, för fan. Vem då? Fröken hit och dit. Blev det vad står att hon gör? Hänger. Herr kors och tvärs skrattar. Ja, fuck det här spelet. Ni ser vad man ska göra. Det är inte så roligt. Den gör vi sist. Sångkören Samson. Va? Sångkören Samson som att jag hade hört det här förr. Kan inte sjunga sina rimsånger. Men jag gillar också sin släpp. Eftersom dansugaren satt i sig alla deras rimord och blåst ut dem igen i helt fel ordning. Här måste du lyssna noga på körledaren. Klicka sen på alla sångare som har ord som rimmar på det körledaren säger. Gör du rätt får de tillbaka sina sånger. Bal. Hal. Tal. Val. Dal.
Mal. Al, dal, hal, tal. Det där var fan blinkade i det stjärna. Rot. Hot. Sot. Fot. Mot. Not. Fotnot. Nog. Tog. Log. Dog. Nej, jag får hoppas att ingen som kollar på den här videon gjorde. Bog. Dog, log, bog, fog, tog, nog. Ur. Sur, bur, tur, lur, kur, mur. Ö. Hö, kö, dö, tö, mö. Us. Rus, hus, sus, lus, mus, bus. Sax, fax, vax, max, tax. Lår, får, tår, bår, går, hår. År, tår, bår, får, går, hår. Okej, okay, 1 timme och 36 minuter, det är inte så illa. Jag kan sakta ner lite. Medelpunkt. Låta lagom. Medelvägen 38. Varken ledsen eller glad. Varken hjärter eller spader. Vred. Körda ör och spinnekan. Och ha lagom sved, många barn. Vred. Led. Isk. Slisk. Disk. Fisk. Risk. Frisk. Smisk. Frisk, disk, fisk, risk, slisk, smisk. Und. Rund. Det är fan stund. Tyska för och. Det är och på tyska. Hund. Lund. Sund. Sprund. Ubb. Nubb. Dubb. Äntligen får vi dubbningsintresserade lite utrymme. Dubb. Dubb. Om det inte är de som man har på skolan som de menar. Krubb. Kubb. Att. Skratt. Hatt, plätt. Nej, förlåt, jag trodde det var ett A. Glatt, fnatt, spratt, skatt. Ett. Frätt, tvätt, skvätt. Nu ska sprätt, med. Plätt, och val, det är ju det är i år. Tvätt. Språk, kåk, vråk, stråk, bråk, påk. Ick. Blick, drick, hick, kick, klick, kvick. Varken ledsen eller glader, varken hjärter eller spade. Blotta lag. Lugnt och mångskum, klumpt och... Yeah. En harlekin sväljer medicin, två harlekiner spelar mandoliner, en harlekin hoppar trampoliner, en... Na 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 na. Alla sju inmålade på en rökad gardin. Alla sju inmålade på en rökad gardin. Ing, pling. Oj, tung ska inte vara med. Stäng, släng, fräng. Jag förvånade inte kring med. Just det, släng ska vara med också. Och stång ska inte vara med, förlåt. Nors, pors, mors, fors, kors. Trin, chin, bling, vind. Ling, vind, grind. Okej, okej. Då var den färdig. De här tre har de tråkigaste låtarna i ditt mejl. Tip säger taxen. Horsen sa så säger jag. Men ingenting säger braxen. Summa summarum 16 sardiner hoppar i havet när solen skiner. Summa summarum 6 av dem lyser länge och ofta när månen lyser. Summa summarum.
Fun fact, min syster nyser om solljus träffar hennes näsa. En harlekin, och joken, fattar ni? En harlekin, Sverige möter sin två harlekiner, spelar mandoliner, tre harlekiner, står på tamburiner, en harlekin, hoppar trampolin. Alla sju är målade på en rullgardin. Alla sju är målade på en rullgardin. Och då har vi ett spel kvar, och det är Herr Pepparkaka. Och här ska man då ge... Här i Näppelunda har dammsugan sugit i sig alla Petronellas och Zacharias favoritord. Så de har jättetråkigt när de sitter på konditoriet och dricker saft. Nu vill dammsugan lämna tillbaka orden igen. Men du måste hjälpa till, så rätt person får rätt sorts ord. Dra pepparkakorna med orden på till rätt persons tallrik. Kom ihåg. Will do. Jag gillar långa ljud. Jag gillar korta ljud. Jag gillar också att hon säger det kort och han säger det långt. Hans mössa bara fuck gravitationslagen. Det låter som att säga ute i. Skal. Skall. Mat. Och ibland kan mat. Det vara till båda två. Ja. Fett. Fet. Sött. Söt. Bar. Barr. Och som ni ser, det här är typ samma ord. Men i senare nivåer så är det två helt olika ord. Brun. Eller ja. Det skiljer bara en bokstav mellan orden. All. Al. Sill. Sil. Dit. Ditt. Fan. Ditt. Näppelunda. Näppelund. Allemansland. Stor. Näppelunda. Hur rör han sig? Högre. Allemansland. Tvål. Att. Mat. Ull. Mus. Stygg. Mus. Stygg. Slut. Skåp. Slut. Skåp. Ja, borde vara till han. Gris. Hiss. Rygg. Nöt. Rot. Bett. Gap. Lön. Dag. Tass. Träd. Till. Näppelunda är en stor stad. Det blir större därför man bygger nya hus. Näppelunda. Allemansland. Näppelunda är en stor stad. Den blir större därför att man bygger nya hus. Människorna, ibland. När husen blir fler och högre så verkar människorna mindre. Den blir större därför att man bygger nya hus. Näppelunda är en stor stad. När husen blir fler och högre så verkar människorna mindre. Blä. Blä. Ah, förlåt. Sacka Zacharias, han får ju inga alls. Ja, nu får han en.
Blä! Och där sker den. Sista spelet går på. Du har ställt det mesta till rätta i den här stan. Och invånarna är jättenöjda. Paprika, paprika, pudding, pastej. Titelsången. Yeah. Kragel. Är inte en av de många sångerna samma som gör det? Vända kryd som tal. Hej och hoj, gardinen den blå. Kragel, spektakel, vad tänker du på? Fina! Fina! Äppliduttar! Vad är det där för ljud i början? Sjunger om nikotin? Nikotin till alla och jag. Vi träffade en brylling där. Han stod i en trompetaffär. Nikotin till alla, nikotin till alla, nikotin till. Är inte brylling typ samma sak som syssling eller är jag helt ute och bajsar? Jag kommer ihåg att vi inte körde Opsis-låten. Allan i allemansland. Hussiska russis neppelunda style. Skoj! Opsis sätter på ordning. Spela på en harpa med en liten sträng. Blingen och han spelar hela dagen. Så pekar en abort i hagen. Inne i köket, tror det om du vill. Så en enkat unge. Och då finns det ett hus här uppe då. Magister Tjäder stiga neder från sin tjuvvåningskatheder. Vad ska vi välja nu då? En intressant sak. Den här boken är inte där. Vad heter det? Den är inte där om man bara startar spelet. Man var tvungen att ladda ner den från Levande Böckers hemsida. Och som tur är kunde jag komma åt den via Archive. Och här kan vi då lyssna lite på de sångerna vars spel inte pallar att köra. Fuck off. Nej. Vill du verkligen sluta nu? Då avslutar vi spelet i vad min gamla sparfil så vill jag inte skiten kraschar igen. För då runnar vi av. Håll tummarna nu. Hej, jag heter Kragel. Vad heter du? Skriv ditt namn här och följ med på äventyr. Titta på brevet. Fan. Vi måste ju köra. Vad heter du? Skriv ditt namn här och följ med på äventyr. Ja! Titta bara på alla viktiga skyltar. Till exempel målarens. De är tomma. Och det är inte alls bra. Så nu måste vi arbeta. Okej, då kör vi. Vilka... De skit jag att köra på våra. Vad är dropp, dripp, dropp, dripp, dropp. Vad är det som regnar på våra paraply? Vad är det som regnar ner från skyn? Jo, vatten, vatten, bara vanligt vatten. Hela jorden runt i sipa, lipa, lakris, båt. Regnar ner i sipan vår. Är
sockerbeta som levde ett dubbelliv. På dagen var den bara söt, på kvällen var den detektiv. Snälla söta sockerbeta, har du sett min syster Greta? Ja. I husen här dans. I Ingalunda ligger alla och sover. Och nu har han en tjejröst. Här dans. I Ingalunda, det är ingen förkyld. Eller det ser ut som en kille. Härdans. Husen och träden ser också ut att sova. Härdans. Husen. Här. I Ingalunda blir ingen förkyld. Men det finns ett par sjuka där. Härdansar. Clownen. Bajsar. Drömmer. Långsamt. I gungan. Vem då? Han glömde att stänga vattenkranen i badrummet när han skulle på semester. Vattnet rann ner i sjön och sjön steg och steg tills mer än halva stan låg under vatten. Vattnet rann ner i halva stan. Halva stan ligger under vatten numera. Halva stan ligger under vattnet numera. Ja, då var den här videon i princip slut. Jag tycker att vi avslutar med att lyssna på den här. Sjömaskossen seglar i hamn, och vid Gunnars strand stiger han i land. Möter där en gammal smed, hej och hå, vad åren går. Seglar du som förr i din smed, ja, seglar du som förr på din båt. Ja, jag hamrar än i min smed, ja, ja. Jag är inte säker på om det här är samma som sjunger, så sjunger den sista. Där i hamn och vid Gummas strand stiger han i land. Möter där en fiskare, lägger hov och åren går. Säger du som för dina skötar, seglar du som för på din båt. Ja, jag lägger om mina skötar, ja. Seglar en mening båt. Sjömaskossen steglar i hamn, och vid Gummas strand stiger han i land. Möter där sin lilla vän, hej och hå, åren går. Dansar du som för bort på logen, seglar du. Och nu har rösten förändrats här snabbt. Då så avslutar vi. Vill du verkligen sluta nu? Det står bara vilka som är sång, men inte vem som sjunger vad. Det vill jag fan veta. Ja, oh jävlar. Nu har vi, precis som förra veckans video, blev det här typ 2 timmar. Så nu har vi alltså spelat mera Krakel, eller Krakels ABC, den galna dammsugaren, eller bara Krakels ABC. Det är ett väldigt roligt spel, bra musik, väldigt nostalgiskt. Tror absolut att barn skulle kunna ha nytta av det här även idag, även om mycket av det här spelet är väldigt konstigt. Men det är en kär barndomsfavorit. Det finns fler spel med Krakel som jag också kommer köra någon gång, förhoppningsvis. Så ja, tack för att ni kollade på födelsedagsspecialen som detta blev. Så vi får se om vi ses imorgon eller om vi ses nästa vecka. Jag har inte bestämt än. Men i alla fall, tack för att ni tittade. Ha det bra. Hej. Nej, jag dansar inte på loken, men jag dansar gärna med dig.